blir lite vindigt uppe va? Nej, men jag trimmar ju. Min vände ju där uppe. Var det? Han går inte rätt igen. Rakt upp, Jörgen. Kommer mot det där, vet man inte vad man ska springa. Det roliga är propellen. Ja, upp. Kör nu. Upp i lilla... Upp bland molnen. Ska du landa? Mer emot dig om du ska landa. Åh. Oj. Krasch. Ja, det lät jävligt bra.